Ja, nu har vi kommit fram till lottningen av Svenska Cupen 2010. Jag står här med juniorernas förbundskapten Erik Gustafsson. Välkommen. Tackar. Tanken är att vi ska gå igenom grupp för grupp här och se hur vi tror att det kommer gå. Vi kör igång med grupp A. Toppsidare Kungälv 1. Ja, och de bör vara favoriter i den här gruppen. Ett bra lag som har spelat här mycket. Som borde ha goda möjligheter att vinna den här gruppen, tycker jag. Sen har vi andra sidan i Södertälje. Det är väl ett av de bästa andra sidan lagen. Ja, det skulle jag också kunna tänka mig. De bör bli tvåa i den gruppen också. Ja. Kan i sina bästa stunder säkert slå Kungälv 1, men ja, på fyra varv tror jag inte att de räcker till mot Kungälv 1. Sen har vi våra antagonister i Kungälv, Gullbergsbro 2. Nu vet jag inte exakt vilka som spelar där, men de säkert spelat här mycket. Stabila brukar de ju vara, de tar sig runt på bra resultat. Så att de definitivt vidare. Ja. Sjöviken 2 har jag inte mycket koll på. Alltså. Det är ett ungt lag, väldigt många. Ja. De har ett par nya som har kommit till Sjöviken ifrån Skåne där. Och det är tre femtedelar ett juniorlag. Plus rutinerad Mats Olsson från Motarvarsanssons laget och Lena Lisa. Så att det här är ett lag att... De skulle kunna överraska när nästa fjärvarv kanske. Det tror jag definitivt och tror jag också kommer att ta sig vidare därifrån. Trollhättan 1 vet jag inte vilka som spelar där i, men har väl svårt att se att de ska räcka till. Kan säkert gå bra ett par enstaka runder. Och där är ju så att Kungälv 1 har ju värvat deras bästa spelare då. Ja. Så där har de blivit av med Anders Bäckström. Precis. Sen har vi hemmalaget 14-2, där är ju de har väldigt årsmodell med. Ja. Och ungdomslaget är ju bra i 14-1, men de kommer vi till senare. Ja. Vi kan väl konstatera att Trollhättan 1 och 14-2 får det tufft. Troligtvis. Ja. Och att Kungälv 1 och Södertälje kanske kommer slåss om. De bör slåss om gruppsegern där. Ja. Vi tar grupp B. Toppsidare, Sjöviken 1. Ja, med all rätt. Ja. Även det är ett bra lag, framförallt på EB. Det var ju bra, väldigt bra förra året i Svenska Cupen. I och för sig lite av hemmabanan. Lite på hemmabanan, ja. Men de är duktiga på EB. Anläggningen bör passa dem rätt bra också. Ja, jag har lite fått träna lite mer också. Det såg lite si och så ut i går. Så att jag tror ändå att de kommer att... De borde vinna gruppen, men inte klart, det tror jag inte. Sen har vi ett Uppsala som sällan har sett så svagt ut som i år. Ja, de saknar ju en hel del av sina bästa spelare. Det är egentligen bara Lars Brown som är ordinarie. Precis. Sen har vi Mikael Oldén, Daniel Olsson och Sture Molin. Kan få det tufft i den här gruppen, det är en del av man inte vet så mycket om. TV1 är ju rätt bra alltså. Ja. De har varit här och spelat seriespel med västsvenska och ja. Det är återigen de här västlagen, de är bra här inne, de har spelat mycket här och de blir tuffa. De kan mycket väl hota Sjöviken 1 här i enstaka varv och jag tror de kommer att vara rätt så nära. Jag skulle tippa att de blir tvåa i den här gruppen. Det känns lite jämnare här sen, Sundbyberg ser inte sådär jättestarka ut. Nej, de sa har vi inte heller det bästa laget de skulle kunna ha. Ett gott gäng, alltså de fightas mycket, kan ta sig vidare. Jag tror det kommer att bli väldigt jämnt mellan Värn, Göteborg 3, Trollhättan 2 och Sundbyberg. Ja, det känns det ganska sådär hugget som stucket. Kanske lite fördel Värn. Ja, om du ska välja någon av dem så är det väl det. Det känns så. Ja, men det troliga är väl att Sjöviken 1 vinner. Säg Ture 2, Uppsala 3 och Sundbyberg. Eller Värn 4. Ja. Vi får se hur det går. Vi kör vidare med grupp C. Här kommer vi till ditt lag, Jönköping. Absolut. Fullt av världsmästare. Ja, alltså den gruppen tar ni väl den? Vi hoppas ju på det, men här finns det ju en del luriga lag. Ja, vi har ju inte minst Kungälv 2. Ja, samma sak där, har spelat här mycket, har ett bra lag. Ja. Hela Kungälv är ju en väldigt jämn trupp. Så att det skiljer inte så jättemycket mellan Kungälv 1 och Kungälv 2 tycker jag. Att det finns hög kapacitet i Kungälv 2. Sen har vi ju Tyresö, nykomlingarna i elitserien. Med en ny spelare i laget den här gången. Ja, han vet jag. Han är för mig ganska okänd. Jag har sett namnet. Ja. Sen de andra känner jag igen, så ja. De kommer nog vara med och de bör ta spela åttondel i alla fall. Det tycker jag. Ja. Och Laxen, där har vi en intressant spelare med. Ja, Andreas Freiborn. Absolut. Ja. På träningen så har han ju gått. Igår hade han 18,6 i snitt. Det är bra. Ja, till exempel. Ja. Nej, men han är väldigt duktig spelare. Och sen har vi Jenny Edlason, gammal norrlandslagsspelare. Absolut. Och
Jag såg och pappa laxen. Ja, på fyrmannatävlingarna så gick ju även fjärde gubben Simon Ivarsson väldigt bra. Ja, det är 20 snitt. Ja, så att det är ett lag som man ska akta sig för. Framförallt när det kommer till kuppspelet sen, för det tror jag helt övertygad om att de kommer att gå dit. Ja, och här är det ganska klart fyra lag tycker jag. Ja, det känns så. Tuve 2, Göteborg 2 får det svårt. Bör få det svårt. Men samma som Tuve 2 vet jag inte vilka som spelar där i, men de har säkert spelat här mycket. Ja, det tror jag. Kan få till enstaka varv, men på fyra varv bör de inte räcka till. Grundtipset här tycker jag är Jönköping 1, Kungälv 2. Jag skulle nog sätta laxen före. Laxen före Tyresö, jag håller med det. Och sen... Tyvärr, Tuve och Göteborg. Ett litet hopp hit tror jag. Grupp D och den sista gruppen, och jag enligt mig en av de tuffaste. Eller den tuffaste. Den tuffaste tycker jag. Ja, vi börjar med Tantogården, regerande mästarna. Ja, och jag håller då dem som favoriter faktiskt till segern här. Väldigt starkt lag, de har väl plockat med egentligen det bästa de har, tycker jag. Ja, instämmer. Marcus Berger med igen. Marcus Berger med igen, Kosti Salonen. Pjäs är alltid duktig för Ersättelund och Gustav Björnberg. Som har varit grym det senaste. Absolut, och Janne Strandberg som säkert kommer att gå in och spela en del och göra bra ifrån sig. Jag tror, jag håller dem som favoriter. De borde köra över de här andra lagen. Det tycker jag, och det passar, jag tror det passar dem väldigt bra att det är varvspel också. Så de kan måla på i enstaka matcher så skulle man kunna slå dem, tror jag att de kanske spelar lite sämre. Men över fyra varv så bör de vinna den här gruppen. Sen är det lite kul att Akki på andra sidan. Ja, men gamla storspelare Peter Hed är ju med igen. Absolut. Och tillsammans med juniorlandslagsmannen Oskar Kjellberg. Och före detta juniorlandslagsmannen Anton Wikensten. Och Marcus Brodd. En på nytt född Marcus Brodd. Ja. Vad jag har hört så har han spelat väldigt, väldigt bra här inne. Ja. Och även hela året. Så att, med all rätt tycker jag att de är klart två i den gruppen faktiskt. Trots att Gullers på ett med. Ja, jag tror... I Askim har de fler tror jag som skulle kunna gå lägre än vad de har en större, bättre kapacitet. Ja, Gullbergsbro återigen, de är väldigt jämna. Mm. Men har de kapaciteten att gå lika lågt som Askim har? Det tror inte jag. De tar sig vidare, jag är helt övertygad om. Sen har vi Göteborg 1 här. De överraskade lite på serien här för en månad sedan ungefär. Samma återigen. Och sedan hemmalaget också. Återigen de här västlagen, det har blivit lite tjatigt, men de har ju en fördel att de spelat här mycket, banan har inte ändrat sig jättemycket. Jag tror också det är bra det här med varvspel för både hemmalaget och Göteborg, att det kanske blir lite mindre av det här när det blir matchsituationer, att det kommer att passa dem bättre. Och på tal om gamla storspelare, vi har ju Johnny Fors i Staffanstad. Johnny Fors i Staffanstad. Det är svensk mästare och numera lite mer åt bollhållet till. Absolut. Och även en jävla storspelare i Göteborg, Peter Williamson, som har gjort comeback och spelat riktigt bra. Ja. Och i Hårtan 1 har vi ungdomarna och juniorerna. Det borde du kunna ha en speciell åsikt om. Kanske. Ja, det är ju framförallt den jag tänker på, är Robin Heidengård som har varit bra väldigt, väldigt länge. Han är väldigt ung fortfarande eller har han blivit pojkar nu? Ja, det är gränsfall. Det borde vara dags för det. Ja. Och även de andra har ju säkert spelat här mycket. Ja, visst har det. Melqvist och vad heter den tredje? Marcus Nilsson har någon som heter. Mm. Så att de blir inte ofarliga. Nej, ska vi ta det att det blir ett Getingbo tyvärr Staffanstorp. Staffanstorp kommer att få det tufft. Ja, jag tror det. De hade, är väl de som har haft bäst otur i lottningen får man väl säga. Att, ja. Kommer med fem så starka lag. Tuffaste gruppen. Dödens grupp, grupp D. Absolut. Sista fråga då. Blir det någon skräll? Skräll? Och i så fall vilka? Det beror ju på vad du menar med skräll, men... Ja, stor överraskning alltså. Ja, jag tror på Askim. Jag tror Askim kommer att gå... De kommer att bli farliga. Jag tror de är i minst semifinal, faktiskt. Okay. Det beror lite på lottningen. Men jag tycker de ser väldigt starka ut just med tanke på att Peter är tillbaks. Ser förvånansvärt bra ut efter så långt uppehåll, tycker jag. 13 eller 14 år tror jag det var sista tävlingen. Och sen är det... Det kommer att bli tajt. Jag håller Tante som favoriter. Mm. Outsider, eller främst utmanare hoppas jag att vi i Jönköping är. Kungälv 1 kommer definitivt att blanda sig i. Och sen tror jag Askim kommer att vara i semifinal. Det beror lite på lottningen, men det är mina fyra semifinallag. Intressant. Så. Jag får tacka så mycket. Tack så mycket, Pell. Och vi återkommer.